Yes, jag tänkte jag skulle göra en liten snabb instruktionsfilm som visar hur man kan få fram en andra grads funktionsuttryck om man har liksom bestämt hur grafen ska se ut. Antingen att man har en ritad graf eller att man själv har hittat några punkter som man tycker grafen ska gå igenom. Och jag tänker då försöka göra det på det som jag tycker är det effektivaste sättet. För generellt brukar man prata om att alla andra gradare uppfyller tre stycken variabler, A, B och C. Och det kan man absolut använda sig av, men det finns ett mycket snabbare sätt att börja med för att sen hitta de här A, B och C. Det är nämligen att skriva A1 gångrat med två stycken parenteser. Samma andragradsfunktion kan nämligen skrivas på det där sättet. Och det gäller inte bara andragradsfunktioner, utan rent generellt så kan sådana här så kallade polynomfunktioner alltid skrivas på det där sättet. Och hur i hela friden hänger det där ihop? Jo, det funkar ju så att den så kallade nollproduktsmetoden är det som förklarar detta. Om vi har en andra gradare skriven på det här sättet. 5 parenteserna x minus 3 x plus 5 lika med 0. Och vår uppgift är att försöka lösa den där. Ja, men då behöver vi inte ens gångra ihop någonting, utan vi utnyttjar direkt att eftersom det ska vara lika med noll så måste någon av de ingående faktorerna vara noll. Så här kan man direkt dra slutsatsen att antingen så är den gula saken noll eller så är den gröna saken noll. Och den gula saken blir noll om x minus 3 blir noll och den gröna saken blir noll om x plus 5 blir noll. Vilket med andra ord innebär att den gula blir 0 om x är lika med 3 och den gröna blir 0 om x är lika med minus 5. Det här är alltså en andra grads funktion som blir 0 för värdena 3 och minus 5. Men om man istället skulle gångra ihop de här parenteserna, det kan vi väl göra bara för syns skull, så skulle man få en femma utanför, gångra ihop parenteserna, x2 plus 5x minus 3x minus 15. Och sen slänga in femman i det. 5x2 plus 25x. Jag kan ju förenkla först. Förresten, 5 minus 3 är ju 2x. Gånger 5 är 10x. Och slutligen 5 gånger 15 är 75. Va? Det vi har gjort nu är att vi har skapat en sån här ax2 plus bx plus c som fortfarande har lösningarna 3 och minus 5. Skulle vi nu få för oss att lösa den här med PQ-formen och grejer så skulle vi få precis lösningarna 3 och minus 5. Det innebär att vi kan alltså skriva alla antingen på det här viset som de två parenteserna eller på det här viset som parenteserna ihopgångrade. Och nu utnyttjar man att när man har en graf till en andra gradare så har man oftast de två nollställena givna via grafen. Och det är precis det vi ska utnyttja. För den här grafen som jag har så finns de här två nollställena givna. Det ena nollstället är 2. Så den ena lösningen är x lika med 2. Den andra lösningen är x lika med minus 3. Det innebär att om vi får för oss att skriva den här som nollproduktsform eller faktorform, så måste den ena faktorn, den som förut var gul, vara på ett sånt sätt att faktorn blir 0 när x är lika med 2. Faktorn måste med andra ord ta bort en 2. Om x byts ut mot siffran 2 så ska hela faktorn bli 0, vilket innebär att faktorn måste innehålla en minus 2 som liksom funkar som någon slags vaccin mot den där 2:an. På samma sätt måste den andra faktorn kompensera för att x är lika med minus 3. Så den här grafen kommer alltså att få oss för en funktion av typen någon siffra och så de två parenteserna x plus 3 och x minus 2. Men vad är den där siffran för någonting då? Hur kommer det sig att den behövs överhuvudtaget? Jo, därför att det vi har sagt nu, det är att de här två nollställena, de ska finnas med, men det finns flera grafer som uppfyller det där. Som man ser, man kan som ändra hela formen utan att rucka på dem där. Så den här sista siffran, den avgör liksom resten av grafen. När man väl har låst fast de här två nollställena så behövs en siffra till för att justera grafen så att den
ja, blir där man vill ha den. Och oavsett vad vi hade den från början så kan man justera den precis där man vill ha den genom att man helt enkelt väljer en punkt. Nu valde jag den här punkten. Jag valde punkten där x-värdet är minus 2 och där y-värdet är 7. Med hjälp av den punkten så kan jag nu räkna ut vad den här siffran a blir. Helt enkelt genom att jag tänker att när x är 2 eller x är minus 2, ja, men då vet jag ju att i de här parenteserna så står det inte längre något x utan det står en minus 2. Och i samma stund som jag vet att y är 7 så behöver jag inte längre blanda in bokstaven y i det hela. Utan då är det snarare siffran minus 7. Nej, plus 7 var det i det här fallet. Så med andra ord så står det att den där 7:an är lika med det a som vi är intresserade av. De två parenteserna. Det är jätteroligt när man är färgblind och ska göra det här. Jag vet inte hur många gånger jag har blandat ihop gult och grönt här, men det lär vi visa sig. På x:ens plats står det nu i alla fall siffran minus 2. Och så plus 3 och minus 2. Här står med andra ord att 7 är lika med vårat a som vi söker. Minus 2 plus 3 är siffran 1. Minus 2 minus 2 är siffran minus 4. Vilket gör att här står att 7 är lika med minus 4a. A är då lika med minus 4 sjundedelar. Och där har vi hittat den. Skulle man nu, om man vill, svara på den här y är lika med x, ax2 plus bx plus c. Ja, men då får man helt enkelt gångra in det här. Jag skulle säga att svaret y är lika med minus 4 sjundedelar parenteserna x minus 2, x plus 3 funkar precis lika bra. Men vill man svara i den här ax2 plus bx plus c-formen, ja då får man helt enkelt gångra ihop de där grejerna. Så att för att förtydliga, jag tar en snabb variant, jag slumpar en till. Och så ser vi om vi kan förutsäga hur den här är skriven. Både i faktorform och i sån här utvecklad form som det heter. Det första jag gör är att studera de givna nollställena. Här vill jag att nollställena ska vara vid 1 och minus 4. Det innebär att om x ska vara lika med 1 så måste den parentesen bli 0 för x lika med 1. Det vill säga den måste ha ett x minus 1 utseende. Här skulle x vara lika med minus 4. Det innebär att parentesen måste bli 0 då x byts ut mot minus 4. Så här långt så vet jag att den här kan skrivas som a och så de båda parenteserna x minus 1, x plus 4. Nu återstår att ta reda på vad a är för siffra. Då väljer vi vilken punkt som helst som ligger på grafen där den är just nu. Man kan göra det enkelt för sig eller så kan man göra det krångligt för sig. Och jag känner just nu att varför inte göra det enkelt? Vi tar någon punkt där x-värdet inte är så himla stort. Till exempel där x-värdet är 0 så verkar y definitivt vara minus 10. Så x-värdet är 0 så är y minus 10, vilket så där. Vilket betyder att vi har en kombination. X ska vara 0, y ska vara minus 10. Vi ska nu byta ut x:en i de här parenteserna mot siffran 0. Då ska vi samtidigt byta ut y:et mot minus 10. Kvar får vi en ekvation som ser ut så här. 0 minus 1 är ena parentesen. 0 plus 4 är andra parentesen. Så. Här står alltså att minus 10 ska vara lika med a gånger minus 1 gånger plus 4. Minus 1 gånger plus 4 är minus 4. Så minus 10 ska vara lika med a gånger minus 4. Vilket ger oss att a är lika med minus 10 delat på minus 4, det vill säga plus 2,5. Så den färdiga funktionen här skulle alltså vara siffran 2,5, parenteserna x minus 1 och x plus 4.
Vilket vi förstås kan testa och se om det stämde med den slumpade. 2,5 siffrorna i parenteserna x minus 1, x plus 4. Men om man nu av någon anledning vill skriva den i sån här utvecklad form, det vill säga den där varianten, ja, men då är det till att gångra ihop parenteserna. 2,5 han står då utanför. X gånger x blir x2. X gånger 4 blir 4x. Minus 1 gånger x blir minus x. Och minus 1 gånger 4 blir minus 4. Varvid en förenkling kan göras. 2,5 x2 4x minus 1x är väl ändå 3x. Och så in med 2,5. Då får vi 2,5 x2. 2,5 gånger 3 är 7,5x. Och 4 gånger 2,5 är 10. Och då får vi precis den där som vi visste att det skulle bli. Så om man nu leker med tanken att man inte har någon graf. Vi har ingen graf alls, vi har ingen funktion alls. Men vi vill av någon anledning skapa en funktion. Vi leker med den högst hypotetiska tanken att denna givna funktion som vi vill skapa ska ha nollställena 0 och 20. 0 och 20. Ja, men då vet vi att de båda parenteserna kommer att ha utseendet x minus 0, x minus 20. Det i sin tur räcker inte för att bestämma en funktion. Vi måste ha någon tredje punkt, annars har vi en funktion som kan se ut hur som helst. Men om vi leker med den hypotetiska tanken att den för x-värdet 10 ska ha y-värdet 4. För x-värdet 10 ska den ha y-värdet 4. Då får vi någon slags tänkt andra gradare som verkar ha det där utseendet. Den kan alltså skrivas som y är lika med någon siffra a och så de båda parenteserna x minus 0 och x minus 20. För att bestämma det här a, då utnyttjar vi våran punkt. Vi vet att där x ska vara 10 så ska y bli siffran 4. Så den ekvation som då uppstår blir, där y står, står det siffran 4. A är det vi söker. Och de båda parenteserna blir 10 minus 0 och 10 minus 20. Det står med andra ord. Jag har sån enorm struktur känner jag. 4 är lika med A gånger 10 minus 0. Ja, men det blir 10. 10 minus 20 blir minus 10. Så 4 ska vara lika med minus 100 gånger A. Och då fortsätter vi väl här. Jättesnyggt. Varvid A kan bestämmas som 4 delat på minus 100. Vilket också kan skrivas som minus 0,04 om man vill. Så att med det här tänket så har vi bestämt just den här funktionen som vi av någon anledning skulle skapa till minus 0,04 och så de båda parenteserna x minus 0 och x minus 20. Men om man nu vill skriva den på formen ax2 plus bx plus c, ja, men då får man väl gångra ihop de här. Minus 0,04 står då utanför. X gånger x blir x2. X gånger minus 20 blir minus 20x. Och nollan behöver vi inte göra något med. Så här får vi minus 0,04 x2 och minus 0,04 gånger minus 20 blir väl plus 0,08, nej plus 0,8x. Så skulle vi nu av någon anledning vilja ha just den här funktionen, ja men då har vi det där som svar. Den här metoden funkar alltid. Utgå från nollställena, hitta en tredje punkt och därmed har man löst problemet.